Bönhör av Gud. Bönhörd av Gud. Eller hörd av Gud. Är det någon här inne som heter Samuel? Är det någon som har namnet Samuel någonstans i namnet? Nej? Vilken otur. Nej, ni har också fina namn. Men det betyder hörd av Gud. Eller bönhörd av Gud. För hans mamma, hon heter Hanna. Och hon fick en son. Men det satt långt inne. Det satt fruktansvärt långt inne. Och ibland är det just så som bönen är. Man ber och man ber, men det sker ingenting. Man ber igen och man vill och man frågar Herren, vad är det för fel på mig och på dig och på allt möjligt kommer man på. Och det sker inte, men man ber igen. Och så vill man ge upp. Och det gör man ibland. Blir man trött. Och så tvivlar man. Och så tycker man att man är ensam. Och jag tror att allt och detta och mycket mer gick Hanna igenom. Denna smärta av att inte kunna få ett barn. Denna smärta av att vara annorlunda. Känslan av att inte fylla sin funktion och sin kallelse i den familjen, i det samhället. Att det liksom inte blev det som det skulle bli. Vi ska läsa om henne. Första Samuelsboken, första kapitlet. Jag vet inte om det är länge sedan du har läst det i din bibelläsning. Eller kanske du aldrig har kommit dit ännu. Det är Gamla testamentet, det finns två Samuelsböcker och det här är den första. Ursprungligen så var det bara en enda lång bok. Det första kapitlet, jag kommer att läsa, och det lyder så här. I Ramatayim Sofim i Efraims bergsbygd bodde en man som hette Elkana. Han var son till Jeroham, son till Elihu, son till Tohu, son till Suf, en Efraimit. Elkana hade två hustrur. Den ena hette Hanna och den andra Penina. Penina hade barn, men Hanna hade inga. Elkana gav sig år efter år iväg från sin stad för att tillbe och offra åt Herren Sebaot i Silo, där Elis båda söner, Hofni och Pinias, var Herrens präster. En liten paus. Silo var den plats som vi såg på skärmen alldeles nyss. Silo ligger lite norr om Jerusalem. Det finns ingen stad där idag. Det finns lite bebyggelser och så vidare. Det finns ruiner. Staden är säkert 4000 år gammal i sitt ursprung. Det här som jag läser nu, det skedde på 1100-talet före Kristus. På 1100, det är alltså 3100 år sedan. Då fanns där det som i Bibeln kallas förbundsarken och tabernaklet, eller uppenbarelsetältet som det står i min bibel numera. Det var det tält som Mose hade låtit bygga när Israels folk lämnade Egypten och tog sig på en ökenvandring 40 år innan de kom till Kanaans land. Så gav Herren instruktioner till Mose och Mose till folket, och de tog de bästa hantverkarna. Och inte bara det, utan de bästa hantverkarna blev fyllda med den heliga ande på övernaturligt sätt. Och de byggde ett tält. Och i det tältet så stod den förbundsark som de byggde. Och då sa Herren att där ska jag tala. Där ska jag uppenbara mig. När man efter de 40 åren korsade floden Jordan och kom in, så var det Josua som ledde folket. Och han lät ställa upp tältet på den plats som hette Silo. Och det blev så att säga föregångaren till templet. Men där stod det i många hundra år. Under Josuas tid, under domarbokens tid, under domarnas tid. Fram tills kung David hämtade förbundsarken och tältet till Jerusalem. Och sen hans son Salomo lät bygga det första templet. Men här i Silo, där talade Gud.
Förstår du? Vi tittar på stenar och buskar och höjder och berg. Efraims bergsbygd som det kallas. Där samlades människor, för där talade Gud. Och dit kom Elkana och Hanna och Penina varje år för att tillbe och för att offra. Och de offrade på den tiden djur. Nu står det så här, vers 4. Den dag Elkana bar fram sitt offer brukade han ge sin hustru Penina och alla hennes söner och döttrar var sin del av offret. Det betyder de fick det till att äta. Men åt Hanna gav han en dubbel så stor del, ty han hade henne kär, även om Herren hade gjort henne ofruktsam. För att göra henne upprörd brukade hennes medtävlerska retas mycket med henne, därför att Herren hade gjort henne ofruktsam. Detta pågick år efter år. Varje gång Hanna gick upp till Herrens hus retades Penina med henne på samma sätt. Nu grät Hanna och ville inte äta något. Då sa hennes man Elkana till henne: Hanna, varför gråter du? Varför äter du inte? Varför är du så ledsen? Är inte jag mer för dig än 10 söner? Sedan de hade ätit och druckit i Silo reste sig Hanna och gick till Herrens tempel där prästen Eli satt på sin stol vid dörren. Hon var djupt bedrövad och började be till Herren under häftig gråt. Hon gav ett löfte och sa: Herre Sebaot, om du vill se din tjänarinnas lidande och komma ihåg mig och inte glömma din tjänarinna utan ge henne en son, då ska jag ge honom åt Herren för hela hans liv och ingen rakkniv ska komma på hans huvud. Och att ingen rakning skulle komma på hans huvud, det betydde att han skulle kallas en Herrens nasir. Och det fanns i Mose lag, det var den som ville på ett speciellt sätt helga sig frivilligt. Jag vill bara tjäna Herren. De drack inget vin, de drack inga starka drycker. De klippte aldrig håret. Och de tjänade Herren helhjärtat och med all sin tid. Och det lovar Hanna om hennes son, om hon får en. Jag fortsätter, vers 12. När hon länge bad inför Herren gav Eli akt på hennes mun. Hanna talade i sitt hjärta. Bara hennes läppar rörde sig, men hennes röst hördes inte. Då trodde Eli att hon var drucken. Därför sa han till henne: hur länge ska du bära dig åt som en drucken? Se till att... Nej, min herre, svarade Hanna. Jag är en hårt prövad kvinna. Vin och starka drycker har jag inte druckit. Men jag utgöt min själ för Herren. Ta inte din tjänarinna för en dålig kvinna. Det är på grund av min stora sorg och smärta som jag har talat ända till denna stund. Då svarade Eli henne: gå i frid. Och må Israels Gud ge dig vad du har bett honom om. Hon sa: låt din tjänarinna finna nåd för dina ögon. Så gick hon sig iväg och tog sig mat och såg inte längre sorgsen ut. De steg upp tidigt följande morgon och sedan de tillbett inför Herren vände de tillbaka och kom hem till Rama. Elkana kände sin hustru Hanna. Det betyder att han låg med henne. Han kände sin hustru Hanna och Herren kom ihåg henne. Hanna blev havande och födde en son när tiden var inne. Hon gav honom namnet Samuel, till hon sade: av Herren har jag begärt honom. Och namnet Samuel betyder hörd av Gud, bönhörd av Gud. Det här är Herren och det här var Hanna. Hur får vi bönesvar? Hur får jag svar på mina böner? Herren hör, men hur svarar han? Vad måste jag göra? Det här är väl en fråga som alla som någon gång har bett, och jag tror att det är i princip hela jordens befolkning, har frågat sig. Hur får jag svar på bön? Nummer 1. Oj.
Nummer ett. Be. Jesus sa, be så ska ni få. Jesus sa också, ni har inte därför att ni inte ber. Det är väl där vi kan börja då. Bedja. Ödmjuka oss inför Herren. Hemma kanske du gärna går på knä. Ber. Söker honom. Frågar honom. Tror på honom. Läser Guds ord om honom. Vem han är. Vad han vill. Att hans tankar är goda. Att hans tankar om dig är framtid och ett hopp. Att han vill ge dig sin frid och sin välsignelse. Att du ber. Det är väl där det börjar bönesvaret. Att vi ber. Även om vi vet, och det är underbart. Herren vet ju redan innan vi börjar be vad vi behöver. Och han förmår dessutom att göra så mycket mer än vi i våra begränsade böner kan få ur oss. Men det är där vi börjar att bedja. Och det kan ju vara hur tufft som helst. Eftersom vi har så mycket annat som vi vill göra. Och det finns så många andra saker som man ska lösa problem på. I detta så kan jag väl hänvisa till att det finns hinder också för bönesvar. Don Jakob sa också, han talade om förtal. Och hur det är en läcker bit för örat. Och vad jag måste bekänna detta. Herre, förlåt mig. Också jag tycker ibland att det låter väldigt spännande. När någon berättar om någon annan vad denna har gjort och sagt. Även jag känner en tillfredsställelse när den personen säger någonting negativt om den som jag också har sett och tycker att det stämmer. Precis så är det. Herre, förlåt mig. Herre, förlåt mig. Senast under nattvardsfirandet, bekänn också du. Kanske har du och jag också använt vår mun till att själva vara de som har spridit förtal. Och åh, vad det kan hindra att bön besvaras. Det första var att bedja. Det andra, be rätt, vill jag säga. Be rätt, där kan man ju säga hur mycket som helst. Men vi tar från Hanna och från Elkana som gick varje år till Silo, till tabernaklet. För att offra och tillbe. Att be rätt är att prisa Herren för den han är. Det är så lätt när vi börjar någon annanstans. Var la jag den här lilla boken nu då? Där är den. Alfred Lorentzon, han skrev så här. Herren lärde oss till exempel att vi inte skulle börja med att samlas omkring böneämnen. Eftersom det gav hela mötet en negativ start. Vi skulle samlas omkring Herren själv och därigenom föras in i bönens och trons ande. Då hände det att anden ledde oss fram till det vi skulle be om. Det är bibliskt att som Hanna söka Herren för vem han är. Prisa honom och tillbedja honom. De offrade djur, det gör vi inte mer. För Jesus har gett det fullkomliga offret, honom, sig själv. Han offrar sig själv och vi behöver inte offra djur för att tillbedja Gud eller be om förlåtelse. Vi får bedja och det hörs tack vare det Jesus har gjort. Men det är där vi ska börja. Att prisa Herren. Att tillbe honom. Och när det gör ont i kroppen, då har vi ju väldigt bråttom att be. Tala om för Herren vad det är som gör ont. Och när vi har vårt lidande och vi tänker på det, vi är uppfyllda av det. Vad lätt inte att säga, Herre, hör du mig inte? Hjälp mig nu och ta i tur med det här nu då. Men det är ju inte roligt i din relation till någon annan människa heller som håller på så framför dig. Hjälp mig nu då! Hela dagen. Hjälp mig nu då! Hjälp! Kan du förbarma dig någon gång över mig? Kan du ge mig någonting nu då? Jag har ju så dåligt med pengar och det är så svårt alltihopa. Men att prisa honom och tillbe honom för den han är och lära känna honom
Och så låter hans ande leda oss. Nu ska du gå in i bön för det här och det här. Det är så mycket man kan säga om det där. Men vi tar Hanna. Nummer tre. Det första var B. Överhuvudtaget B. Sen B rätt. Börja med tillbedjan. Innan du kommer med ditt bönämne. B också helhjärtat. B helhjärtat. Vi läste att Hanna var djupt bedrövad och började be till Herren under häftig gråt. Hon bad, hon använde den här gången inte sin, jo hon använde sin mun men hon gav inget ljud till det. Hon bara led och bad inför Herren. Det kommer ur hennes hjärta. Hon grät. Helhjärtad bön. Helhjärtad bön. Det är det Gud vill ha. Inte välsigna mig själv och mina saker. Ja, tack för livet. Det är trevligt. Helhjärtad bön. Som tror på Herren. En bön som visar, jag tror på dig. Och har jag inte dig så har jag ingenting. Jag behöver dig. Jag vill ha dig, Herre. Jag vill se ditt rike och din härlighet i Eskilstuna, i min familj, i vår stad, i vårt land. Människor behöver dig. Jag ropar efter dig, Herre. Att bedja och söka honom. Och så kan vi ta ett bibelstudium någon gång om hur ofta de höjde sin röst när de bad. Oj, vad Bibeln är full. De höjde sin röst och så bad de till Herren. Jajamän. Det är faktiskt mycket vanligare än den tysta bönen. Men här bad Hanna tyst och det kom från hennes hjärta. Jesus sa så här. Ni blir inte hörda för de många ordens skull. Okej? Okay. Så vi ber inte till Gud för att imponera på människor. Men vi läser också, och det är det fjärde, att Hanna bad länge. Och vi ser också att hon bad igenom. Hon bad tills det skedde. Eller rättare sagt, hon bad tills det kom ett profetiskt ord. Och det kom från prästen Eli. Jesus, han ger oss en liknelse om änkan och domaren i Lukas kapitel 18. Och det står det, han berättade den liknelsen för att lära dem att alltid be och inte bli trötta. Han ville lära sina lärjungar att alltid be och inte bli trötta. Hanna kom år efter år med denna bön. Och när hon var där så lämnade hon festen och maten, det glada, och sökte ensam Herren och hon bad länge och hon bad igenom det. Tills Herren svarade. Och nu i en rätt så alldaglig situation, en präst, det var ju hans uppgift att välsigna. Så i de här orden utav välsignelsen så gå i frid. Herren, Israels Gud, ska vara med dig och ge dig vad du har begärt. Men Hanna vet. Den här gången vet hon. Det var inte en allmän välsignelse för alla som kom denna dag. Det var Herrens ord till mig. För det står att hon steg upp. Hon tog mat till sig och hon såg inte längre sorgsen ut. Där hände det för Hanna. Det är igenom. Jag behöver inte gråta. Jag behöver inte knäfalla. Jag behöver inte ropa. Jag behöver inte be på detta sätt längre. Hon tog emot Herrens frid. Hon hade bett igenom. Nu, det finns ju olika saker som får oss att ge upp. Och jag är en expert på att ge upp. Tyvärr. Herre, förlåt mig. Femte punkten. Be trots motstånd. Fortsätt att be trots motgångar och trots till synes uteblivet bönesvar. Fortsätt. För det första, Elkana och Hanna. Det här var två gudfruktiga människor. Men de levde i en bedrövlig tid när Israel
inte följde Herren och prästerskapet själv var perverterat. Eli hade två söner, Pinias och vad hette den andra? Ja, det är inte så viktigt. Hofni. Hofni och Pinias. Jag läser om dem i kapitel 2. Vad gjorde de? De gick fram. Det fanns offer som kokades. Då hade de kommit på att om de hade en gaffel med tre uddar så fick de gå fram och så fick de sticka ner den i grytan. Och det som kom upp, det var deras och det kunde de äta. Men det, ibland var det inte ens så att det var färdigkokt, utan de gick och tog innan och bröt därmed mot Herrens bud. Men det här var inga vanliga gossar. Det fanns också kvinnliga tjänarinnor som jobbade där. Och de låg med dessa kvinnor. Och de låg med människor som kom för att tillbe. Det var perverterat. Prästerskapet, det andliga klimatet i hela landet var dystert. Filisterna, fiende, kom in i landet om igen, om, gång efter annan och förstörde. Och det som skulle vara Guds riket, Israel, var ett tragiskt exempel på något sådant. Men Hanna och Elkana, i en tid där avfallet från Herren var stort, år efter år, de offrade och de bad. De sökte Herren. Gud ser dina böner. Om alla går i en annan riktning och du vet att den är bort från Herren, gå mot Herren. Följ honom. Följ honom. För i en tid där avfallet kan vara stort vill han ändå följa, ta hand om dig, leda dig, välsigna dig och höra dina böner. Men Hanna möter ju mer motstånd. Jag ska inte gå in på att förklara. Det är, alltså, vi ska bara gifta oss med en kvinna, okej? Okay? Men här var det två. Det var två hustrur, okej? Okay? Så tillåt dig själv ingenting dumt nu, okej? Okay? Men han hade två hustrur. De hette Hanna och de hette Penina. Och Penina hade många barn. Och just det där tillfället, just då, när Hanna skulle göra det som kanske var tuffast och så, nu skulle hon be. Penina visste det. Åh, nu ska den där religiösa börja be igen. Och så börjar hon reta henne. Hon reta henne för att hon inte fick något barn. För att hon inte fick något bönesvar. Just då när hon vill, ja men ja, nu ska jag be. Då kom Penina igång. Hur ofta är det inte just detta? Åh, vad religiös du är. Ska du alltid be och prisa Herren? Ska du säga halleluja också? Är du en pingstvän? Alltså, hur mycket förakt man kan möta på. Och just det här som kan göra sig så. Jag vill ju vara normal. Jag vill vara som alla andra. Jag ber bordsbön med händerna i fickorna. Det var ingen som såg att jag bad innan jag åt. För då bara retar de mig. En sak. Nej, det kom en tredje sak också och den är grov. Men vi sa så här. Vad gör Hanna och vad gör hon inte? Hanna blir retad. Vad är det hon gör? Hon ber ändå. Hanna ber ändå. Vad är det hon inte gör? Hon ger inte tillbaka. Hon hämnas inte. Hon tänker inte ut hur hon kan sätta dit Penina. Hitta Peninas svagheter och ge tillbaka. Hon har ju märkt att Elkana har en speciell kärlek just till henne, till Hanna. Kunde hon ju utnyttja lite grann. Prata med Elkana om Penina här. Men hon gör inte det. Hon gör inte det. Och tiden är för knapp för att gå in på vad Nya Testamentet talar om. Att inte hämnas, inte ge igen. Utan lita på Herren som dömer rättfärdiga och orättfärdiga. Överlämna det åt honom att ge dig rättvisa. Att upprätta dig. Det står att den som ödmjukar sig, den upprättar Herren. Och det gjorde han. Det vet vi redan att han gjorde med Hanna. Men en sak till sker och den är häftig. Hon är så förtvivlad så det verkar som om hon är drucken. Hon utgjuter sitt hjärta. Du vet, det är då man är allra mest sårbar, eller hur? Hon gråter ut sin smärta åratal.
Och vad sker? Jo, den andlige ledaren på platsen, prästen Eli, han ser det och han missförstår vad hon håller på med. Och han anklagar henne. Du är drucken. Gå härifrån. Vad djupt. Vad hemskt djupt kan man inte såras av de som ska vara andliga ledare. Som missförstår en och säger något sårande in i den situation där man tycker att nu gav jag mitt allra bästa. Och där kommer det där. Men Hebreerbrevet säger att vi ska inte låta någon bitter rot. Jag söker efter ordet. Vi ska inte tillåta någon bitterhet. Vad gör Hanna? Vi förstår vad Hanna gör. Det står inte, men vi förstår det när vi läser texten. Hon anklagar honom inte. Hon tillåter inte bitterheten. Hon gör inte en speciell berättelse av detta. Hur hemskt, gå aldrig till Silo. För där blir man sårad minsann när man vill komma till Gud. Vad gör hon? Ta det från det här. Hon förklarar för prästen lugnt och stilla vad det hon har gjort. Och när han sen talar till henne om frid och om bönesvar, då tar hon emot de orden. Oj. Förstår ni att hon har tillåtit Gud att göra något i hennes hjärta? Den mannen som precis hade sårat henne och det djupaste. Nu tar hon emot de orden som kommer ur en ofullkomlig människas mun. Som om det är Guds ord. Förstår du den frihet som Jesus vill ge dig? Förstår du att han vill att du ska vara fri? Och att det är ifrån helvetet att förbanna människor. Att försöka ge igen med samma mynt. Förstår du att det är det han har kommit för att bryta i våra relationer. För att vi ska vara fria att få ta emot Herrens välsignelser. Åh, vilket bönesvar Hanna fick. Är det inte fantastiskt? Det är så att det är svårt att predika om det. Jag vet att detta är ett smärtsamt tema. Att inte kunna få barn. Det är klart att jag är rädd. Gud, ska jag säga någonting? Alla kommer missuppfatta och tänka det och det och det. Men detta är ju Bibelns berättelse. Hon tog till och med emot orden från denna ledare. Och vi vet på andra sätt att han var ingen bra ledare. Han var ingen bra far för sina söner. Det var hans söner som höll på med det där. Och han sa till dem lite grann. Ni ska inte hålla på så där i templet. Och de struntade i vad pappa sa. Han var en sån. Men när det kom någonting. Och Gud använder vem han vill. Så när det kom någonting ur hans mun. Då tog Hanna emot det. Och det var för att hon var fri. Fri att ta emot från Herren. Halleluja. Och vad underbart. Så där. Okej. Okay. Ska jag sluta nu? Ja, till sig. Jag ska sluta nu. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Jag ska be Janne och förbereda sig att komma fram och leda oss i nattvardsfirande. Janne Högberg, jag är så glad. Medäldste församlingsledare ska leda nattvarden. Medan han är på väg fram så säger jag mina sista ord. Gud bröt oket över Hannas liv. Hennes namn har också en betydelse. Det betyder nåd. Halleluja. Det betyder, Hanna betyder nåd. Och det är den nådefulla. Och det var det hon fick. Och det var det Jesus kom för att ge oss. När han gav sitt liv på korset. När han bröt dödens och syndens förbannelse. För att ge oss nåd. Någonting som vi inte har förtjänat. Jo, frihet och liv i överflöd. Evigt liv. Herrens välsignelse. Det som vi inte kunde skaffa oss genom hårt arbete. Det som vi inte kunde förtjäna. Det har Jesus friköpt åt oss. Genom att han gav sitt liv för oss. Därför så offrar vi inte som judarna offrade djur. För Jesus var det fullkomliga, syndfria offret.
Det som bröt dödens och syndens makt. De skaffar försoning och det är redan gjort. Det är redan gjort. Därför när vi kommer till Herren så behöver vi på ett sätt inte säga: åh Herre, förlåt mig, jag har gjort det. Herre, förlåt mig. Kan du förlåta mig? Ja, förlåt mig. Att det och det och det och det och det. Åh, det jag är så illa, jag är så dålig, jag är så dålig, jag är så dålig, jag är så dålig. Du kan nog inte förlåta mig. Förlåt. Men du kan säga så här: tack för vad du redan gjort för mig, Jesus. Åh gode Gud, tack för vad du har gjort för mig. Du dog på ett kors. Du ordnade förlåtelse åt alla människor. Och det inkluderar mig. Tack Jesus.